Tjenare! Idag är jag vid Pickesjön i Borås. Tänkte laga en liten vandringslunch. Pasta Alfredo. Låter det spännande, så häng med. Där, då är vi på plats. Och idag ska vi göra pasta Alfredo med torkad kycklingfärs. Det blir gott. Men vi smäller igång en eld först. Då behöver vi ju vårat lilla fantastiska vedkök. Vad är bättre än en riktig eld så här ute på turen? Ja, det finns ju ingenting som slår det. En del har säkert undrat vad det är jag har att tända, men jag har såna här vaxbitar som man köper i affären. Det är jättesmidigt. Så jag har vanliga såna här bomullspads som tanten har när hon sminkar sig. Då har jag ju givetvis stulit det. Lägger man den så. Alltså det fångar upp från tändstålet väldigt, väldigt bra. Öppnar man den lite så blir det lite rubbigare. Lägger man den där. Och sen tar man tändstålet. Vad svårt för att det då. Här kommer det. Och så tänder man på den så då. Med hjälp av bomullen. Tar den sig. Vi kan offra en till här för säkerhets skull. Det finns ju ingenting tråkigare än när elden slocknar eller den inte tar sig riktigt. Det är bättre att hålla lite för mycket. Det blir alltid bra. Lägger vi undan tändmaterialet till ryggsäcken. Behöver vi givetvis lite vatten också att koka upp. Jag slår på en full kanna så gör jag lite kaffe också. Det är gött att ha med att man väntar på maten.
Ja, det brinner ju, går det bra. Sätter vi på pannan. Så där. Då fick kok på vattnet. Då tar vi upp den här pastan. Så gör vi som vi brukar göra här då. Att vi fyller på vatten. Tills det är lite över så. Stänger vi igen. Skakar vi runt så vi får runt till alla kryddor och allting här. Gärna in lite vatten emellan spagettin där. Så att den bara blir en klump. Det är ju inte bra. Jag brukar aldrig göra spagetti. Vi provar det idag. Lite roligare att äta än makaroner. Hittade en 3 minuters spagetti. Så får jag hoppas att den blir bra här. Så. Tar vi ur lite luft. Lägger vi ner den i tallriken så. Så lägger vi in den i ryggsäcken medan vi väntar lite. Så, och så får vi ha lite vatten i kaffet. Alltid gott med lite kaffe så här ute. Häller vi på lite där. Fantastiskt. Om ni hör lite röster i bakgrunden så är det inte mina kompisar. Det är några andra, jag vet inte vilka det är. De har kommit upp till den där andra gruppen där uppe. Tur jag gick hit ner så jag inte behövde dela med dem idag. Det blir nog bra ändå. Vi får väl sortera bort om de ropar några konstiga saker. Förhoppningsvis inte. Så där. Dricker jag lite kaffe då under tiden jag väntar. Så säger jag det här med, det är nollgradigt idag. Är den 20, vad hade vi då? 29 va? 28? 29 december 2021. Så det här är ju sista filmen för i år då. För jag önskar ett gott nytt år. Och hoppas att vi ses i många nya filmer nästa år. Fantastiskt. Skål på er. Ah, 0 grader och disigt ute. Men vad gör det? Huvudsaken är att man kommer ut och har det trevligt. Återkommer jag här om ungefär 10 minuter när maten har svält färdigt. Så där, nu har det gått 25 minuter, jag får säga. 10 minuter. Pastan känns faktiskt riktigt mjuk och fin och god här så att vi slår upp detta i en tallrik igen så att
att ni ser lite bättre vad jag äter. Så tråkigt att se när jag sitter och äter i en påse jämt. Påse, det lät lär mig skötskt. Oj, oj, oj. Då lägger vi den där så länge. Man kanske har den sidan. Oj, oj, oj. Det här ser fint ut. Det är faktiskt riktigt bra. 100 gram är ju en portion med spaghetti. Jag tycker det ser rätt mycket ut faktiskt för att vara en portion. Men det står ju så på paketet. Åh, fantastiskt gott. Och hur man torkar kyckling. Jag tror faktiskt jag har en länk där. Annars blir det en med hur man torkar köttfärs. Det är samma sak. Så där. Då ska jag äta upp här lite då, va? Så syns vi när jag har checkat upp. En fantastisk rätt att ha med sig det här. Så där, då går den här turen mot sitt slut. Jag har inte så mycket att filma idag, liksom. Det är så dåligt väder så att ja, det blir inte ens roligt att filma. Jag har tagit mig runt sjön här i alla fall så att. Ja, då tackar jag för i år. Och glöm inte att prenumerera, ni som inte gör det, och tryck på den här notisklockan så ni inte missar någon film. Och ja, det var allt för i år. Vi syns nästa år. Hej, hej!